God morgon och välkomna. Varmt välkomna som man säger i Sverige. Vi är här, det är så Svenskt Näringsliv, Almega och Teknikföretagen som arrangerar den här dagen. Det har varit väldigt populärt. Jag är glad att ni har kommit. Igår på kvällen när vi la upp alla namnskyltar där uppe så kom det fram en herre. För de hade en event igår på kvällen. Då kom fram en herre och tittade på alla namnskyltar och läste alla namnskyltar och sa: oj vad spännande, oj vad väldigt intressanta människor. Oj det här ser jätteintressant ut. Vad är det för någonting? Så berättade vi vad det var för någonting. Och då sa vi varifrån det kom och så frågade jag hade bara sett honom bakifrån. Ja, vem är du? Varifrån kommer du? Så sa han, ja, jag är från Göteborg. Jag heter Carl. Hej, jag heter Carl Bennett. Och så det är så kul att han tyckte det här var jättespännande och väldigt intressanta människor. Och det tycker vi också. Så mitt namn är Eva Häusling. Jag jobbar med handelsfrämjande investeringsfrämjande frågor på Svenskt Näringsliv. Och det är mina kollegor från Teknikföretagen. Varsågod. Jag heter Jenny Kato och jag ansvarar för handelsfrämjande frågor på Teknikföretagen. Ja, jag är Ulf Lindberg, jag ansvarar för näringspolitik på Almega. Så har 10 000 medlemmar och väldigt många tjänsteföretag på tröskeln eller ute i världen. Och med de orden så skulle jag vilja lämna över till dagens moderator, Charlotte Kalin, som i det här fallet representerar Sveriges allmänna utrikeshandelsförening. Välkommen upp, Charlotte. Tack Jenny, tack Ulf och tack Eva. Vi har en spännande dag framför oss. Den blir intensiv, den blir tajt och jag tänkte börja med då att också hälsa välkommen. Vi kommer att inleda och jag kommer att introducera de första talarna på ett bräde. Vi kommer att höra från de som har arrangerat idag och jag börjar med att presentera och ber er komma upp och sitta i här framme. Carola Lemne, VD Svenskt Näringsliv. Johan Söderström, ABB, välkommen upp. Håkan Brynjelsson, väldigt välkommen upp. Och jag tror Oskar Stenström, statssekreterare, du kan också sitta här uppe. Välkommen. Oskar har förmånen, statssekreterare för Näringsdepartementet, Mikael Damberg, du har förmånen att vara den sista i den här första delen. Och då kan du ge lite medskick till näringslivet. Det ser vi fram emot. Jag vill också välkomna upp Carl Geding. Välkommen upp. Du kommer att prata efter Oskar. Carola, välkommen att inleda. Och sen går ni upp och håller er presentationer. Välkommen att ge näringslivets vision om vår exportstrategi och framtiden när det gäller Sveriges konkurrens. Jag vill sälla mig till raden av dem som hälsar er hjärtligt välkomna. Och det är ju otroligt, jag håller med Carl. Väldigt mycket intressanta människor här. Och ett väldigt, väldigt stort intresse och det är ju mycket glädjande för det här är något av det viktigaste vi har. Det har varit väldigt roligt att jobba ihop med Teknikföretagen och Almega som ju tidigt och envist och länge har varit väldigt engagerade i exportfrämjande. Och det är kanske inte så konstigt. Företagen inom Svenskt Näringsliv har ungefär någonstans så där 1,5 miljon anställda. En väldigt stor del av dem som jobbar i det svenska privata näringslivet. Och Almega och Teknikföretagen tillsammans har ungefär 2/3 av den där 1,5 miljonen. Så 1 miljon anställda som står för väldigt mycket av den export som är så livsnödvändig för oss. Med det som bakgrund så tycker vi naturligtvis att det är väldigt välkommet att regeringen satsar på handelsfrågor. En liten detalj där är att vi tycker det är kul att generalkonsulatet i New York öppnar. Bra. Mm. På torsdag. Det är bra. Men man måste ju kunna konstatera att utmaningarna vi står inför är enorma. Jag brukar alltid visa den här bilden lite som bakgrund när vi pratar om hur ser det ut för det svenska näringslivet just nu. Vi har många stora utmaningar med globalisering, digitalisering, integration. Och just när det gäller exporten så kan man ju konstatera att den konkurrens som vi har sett länge är inte på väg att försvinna. Det blir bara mer och mer knivskarpt. Och det som globaliseringen har drivit på, som nu förstärks av digitaliseringen, är en enorm omvandling av näringslivet. Både hur vi gör affärer och vad affärer är och vilka vi konkurrerar med. Det är goda nyheter på många sätt. Våra företag kan komma ut lättare och enklare.
hoppa över många mellanled, bli globala på en gång. Men det betyder ju att det kan alla andra också. Så det är viktigare än någonsin att vi har ett strukturerat sätt att jobba kring det här. Och om man tittar på det initiativ som regeringen nu har tagit med sin exportstrategi, så är vi dels glada att man gör det. Och en av de viktiga sakerna där har varit att överhuvudtaget göra översynen av allt som pågår. För det finns väldigt mycket och det är fragmenterat. Och att samla ihop det här, tankarna bakom Team Sweden, är ju precis rätt tänk. Vi har stora förhoppningar på att vi ska kunna jobba ihop där på ett bra sätt och att vi också får en tydlig roll för näringslivet. Att samla alltihopa under ett och samma statsråd är ju potentiellt en väldigt bra idé. Givet förstås att det sen också händer saker. Vi är ett litet land. Vi har inte råd att splittra oss för mycket när vi satsar. Vi har inte alltid, tycker jag, varit så bra på att tänka aktiebolag Sverige. Team Sweden hoppas är en bra början på det. Vad hoppas vi då om man tittar framåt? Ja, nu har vi en exportstrategi. Vi kommer att prata mycket om den idag. Vi kommer att höra från många företag som är ute. Både försöker ge sig ut och hur vi får företag hit. Och då måste man ju ändå börja i att ja, men om vi inte har ett konkurrenskraftigt näringslivsklimat hemma, då hjälper ingen exportstrategi i världen. Därför vill jag också lägga den här bilden som bakgrund. För man måste göra hemläxan också. Ska vi kunna ha företag som är konkurrenskraftiga på en global arena, då måste vi ha ett företagsklimat som är konkurrenskraftigt på en global arena. Och där finns en del att göra. Dagen handlar inte om det, men jag vill gärna lägga med det som en fond. Att hemläxan först, sen exportstrategi. Vad vi hoppas på mycket och önskar oss, det är att det blir tydligare roller. En tydligare rollfördelning mellan alla olika aktörer. Mindre överlappning. Och att man hela tiden har tanken kostnadseffektivitet. För våra företag är det självklart. Man funderar på varje satsad krona, hur kan vi bäst använda den. Jag står inte och säger att de, vare sig myndigheterna eller andra aktörer, är slösaktiga. Men hur man får bästa valutan, det kommer att vara jätteviktigt. Och jag kommer tillbaka lite kring det här med uppföljning och utvärdering. Också viktigt att komma åt alla överlappningar, som sagt. Där ligger ju naturligtvis mycket av effektiviteten. Sen har vi väldigt varma förhoppningar om att det här ska bli efterfrågestyrt och behovsstyrt. Vi tycker att många av de synpunkter vi har haft under resans gång och arbetet med exportstrategin har ni lyssnat på. Det gläder oss. Nu seglar ju exportstrategin på en relativt abstrakt nivå. Så det gäller ju att det liksom blir konkret och blir action. Och att man där har en bra och tät dialog med näringslivet, med företagen, så att det man gör blir behovsstyrt. Att man börjar där företagen står. Ibland kan man ju vilja börja där företagen borde stå. Men det funkar inte. Man måste börja där vi står och hur man sen kan jobba tillsammans. Tanken bakom Team Sweden är ju förhoppningsvis att få en bättre samverkan mellan alla olika aktörer och få en sammanhängande kedja. Men det kan inte nog betonas hur viktigt det är att få till det. För det är en av de stora bristerna idag. Och en annan stor brist då, som ni också har identifierat, är att vem följer upp och utvärderar hur det fungerar. Och det är väl kanske den bästa vägen, eller den största möjligheten att få det här att funka bättre. Och det är att vi, när vi nu sjösätter det här, när vi börjar jobba konkret tillsammans, att vi, precis som om det här vore ett projekt i näringslivet, sätter upp tydliga milstolpar, täta utvärderingar, inte efter 3 år. Man kan mycket tidigare ofta se om en insats är på väg åt rätt håll. Täta utvärderingar, tät uppföljning och en beredvillighet att göra om. Det måste inte vara rätt från början. Vi behöver testa olika sätt, utvärdera dem, göra om, testa nytt. Kanske inte det som alltid mest ligger allra naturligast för många myndigheter som är mest rädda ibland för att inte göra fel. Men man måste faktiskt kunna våga göra fel ibland och så utvärdera och göra om. Vi hoppas att den här dagen för alla som är här ska dels förstås bli en chans att lyssna på varandra och lära oss mer. Både om hur regeringen ser på det här, hur myndigheter ser, vad andra gör, hur företag ser på det hela. Men att också bli en start på den här dialogen. Att vad är föremålens, vad är företagens önskemål? Vad är företagens behov? Hur gör andra länder? Hur kan vi göra det här bra? Och att vi i de workshoppar som vi har lite senare här under förmiddagen försöker bli konkreta.
Det står mycket kloka saker i exportstrategin. Vi har höga förhoppningar. Men om vi inte lyckas att konkretisera det, då kommer det bara fortsätta vara vackra ord. Så att vi räknar, eller jag räknar och Svenskt Näringsliv räknar med att ni alla är med och bidrar till detta under dagen. Och för det vill jag tacka er redan så här i förväg. Tack så mycket. Johan, välkommen upp. Tack. God morgon allihopa. Johan Söderström heter jag och jag blev presenterad som ansvarig för Svenska ABB, men jag har haft nöjet att få jobba med teknikföretagen och så blev jag vald till ordförande förra året för ingen annan kandiderade, men jag försöker göra mitt bästa. Jenny, jag tycker att rubriken här, fler kan exportera mer. Själv har jag jobbat med export hela mitt liv. Jag har jobbat 28 år och har förmånen att få jobba för ABB större delen av tiden. Jag skulle vilja se fler småföretag som verkligen vill exportera och att det blir lättare för dem att komma ut. Hur många representerar småföretag i rummet? Ja, det är lite för få. Jag trodde att det skulle vara fler. Men det gäller att vi gör det lättare för er. För jag tror vi är stora företag. Vi upplever otroligt mycket support just nu. Vi gillar den här exportstrategin. Vi får fantastisk support från Näringsdepartementet. Oskar och jag träffas nästan varje vecka. Är det finansiering till Irak på 500 miljoner dollar så är det sådana typer av hjälp. Är det satsningar på Afrika så får vi hjälp där. Är det satsningar på Saudiarabien får vi hjälp där. Men jag skulle vilja, och hela teknikföretagen, och då även Karl har pratat om, vi måste göra det lättare för mindre företag. Team Sweden är en bra idé. Men upplever ni, som tillhör de små företagen, att det är lätt? Nej, då har vi lite att jobba med under dagen då. Är ni med? Det var egentligen mitt huvudbudskap. Sen, om vi då tar en liten titt på hur det ser ut, så är 77% av vår export industrinära. Och 23% består av musik och annat, och egentligen mer tjänstenära så att säga. Men väldigt mycket av det industrinära är också export, är också tjänster. 650 000 personer jobbar egentligen med export inom industri. Och du var inne på 1 miljon, så att det är väldigt mycket människor som jobbar med det här, och det här är en tillväxtmotor för hela aktiebolaget Sverige. Du har varit inne på drivkrafterna. Det händer mer än någonsin i världen. Någonting som jag upplever och teknikföretagen upplever som en väldigt styrka i aktiebolaget Sverige, att många företag är duktiga inom hållbarhet. Och ni ser efter COP21, klimatavtalet, att det här blir viktigt på riktigt. Och att vill man vara i företagande så gäller det att sätta sig före de här frågorna och göra det av frivilliga innan reglerna kommer, och reglerna kommer att komma. Så det här är ju en jättemöjlighet för oss att göra skillnad. En vackert bra exempel som jobbar inom det här området och skapar väldiga framgångar. Vi har flera exempel i rummet då. Innovationsbiten, vi har ett innovationssystem som är bra i Sverige. Men vi behöver gå mer från ord till handling. Vi behöver bli ännu mer konkreta när det gäller den biten. Sen vet ni att trenderna som digitalisering, robotisering och automatisering kommer. Vi drar inte nytta av det här lika bra som man gör i Tyskland. Är ni med? Vi behöver upp till kamp lite grann. Och vi behöver bli ännu bättre på samarbete mellan små och medelstora företag och akademi och bli ännu mer konkreta. Och det är precis vad Karla pratar om, det kommer Håkan prata om. Oskar hjälper till fenomenalt bra här nu från olika håll. Ja, men verkligen hjälper till. Alltså, jag kände då när vi träffade Ministry of Electricity från Irak, jag kände att du pratar bättre om ABB än vad jag gör. Men det säger kanske mer om mig än om Oskar. Men dina strömavbrott själv. Nej, i morse hade jag strömavbrott. Det är därför jag är lite kolerisk liksom här i starten. Då såg man ju hur viktigt det är med elektricitet. I Västerås hade man inte lyckats med det, så vi fick strömavbrott. Det tog familjen ungefär en halvtimme att hitta en ficklampa. Men nu är jag här och jag trivs. Mångfalden är extremt viktig. Jag jobbar på ett företag som ABB i Sverige. Vi har 50 nationaliteter. Vi hade inte lyckats så bra som svenska ABB om vi inte hade dragit nytta av det här även i export. Och nu jobbar vi väldigt mycket inom svensk näringsliv och med Karla i spetsen också kring Äntligen jobb. Att ge människor med utländska pass möjligheter att få praktik hos oss och jobb. Och vi kan göra mycket, mycket mer. Men det här är också en fantastisk möjlighet. Är ni med mig? Vi har enorma möjligheter. Jag själv är lite förbaskad på mig själv att jag fyller 54 i år. Det kommer hända enormt mycket de närmaste 20 åren. Men vi kan i alla fall vara med och bidra de närmaste 5-10. Och sen det här med våga fokusera. Är man ett litet företag, vad ska man satsa? Det duger inte på export att vara turist. Man måste vara på riktigt. Om jag reflekterar lite grann om ABB, varför lyckades vi så bra i Kina? Det var för att vi satte de bästa människorna från Tyskland, Sverige och så vidare i Kina ordentligt. Och sen har kineserna tagit över och nu är det en enda bra
lycka hur vi jobbar ihop och vi har 20 000 personer i Kina och landschefen är kines och så vidare. Vi hade ett stort seminarium igår om Afrika med Afrikaansvarig i ABB. Och där ser vi att vi inte har satsat lika bra. ABB gör ungefär $1 miljard i business i Afrika och vi kommer att växa det där med faktor 3. Men det krävs att vi vågar satsa. Så i vår verksamhet så kommer vi att satsa enormt nu på Afrika. Mycket tillsammans med medelstora småföretag, typ Eltel. Fredrik sitter där. Vi har ett möte idag med våra Afrikaansvariga och med Eltel. Så det är ju det här som det handlar om. Är ni med mig? Är jag på fel möte? Yes. Nej. Jag försöker vara lite entusiastisk kring det här. Det är mitt liv det här med export. Koordinering, det hatar jag det ordet egentligen. För koordinering skapar byråkrati. Samarbete. Team Sweden känns som att det är lättare. Jag har själv fått uppleva alla framgångar tack vare Svenska Exportkredit och Exportkreditnämnden när det gäller stora projekt. Enormt värdefullt, fortfarande. Jag har själv fått uppleva ihop med ABB hur mycket vi har fått hjälp på Näringsdepartementet. Enormt bra. Men som Carla pratar om, kan man göra det lättare med Team Sweden nu? Att få hjälp av Business Sweden och andra så att vi verkligen får till det. Men nummer ett är egentligen att ställa frågan till sig själv. Och jag har Anna då från Handelskammaren i Västmanland. Vilka företag vill verkligen växa? Den frågan brukar jag ställa. Och ibland är vi på seminarier och då är det väldigt få som räcker upp handen. Och då har vi grundproblemet. Det börjar med viljan. Jag höll mig inte riktigt till vad jag skulle säga, men jag tror ni har fått fram vad det handlar om. Det är viktigt för Sverige. Det är viktigt för framtiden. Vi har otroliga möjligheter att göra skillnad i världen för en bättre värld också. Mångfalden är viktig. Det händer mycket inom teknikområdet där vi kan sätta oss före och bli riktigt duktiga. Miljöfrågan är vi duktiga på. Hela hållbarhetsfrågan, arbetsmiljö, hälsa, säkerhet, affärsetik. Vi kan klara att göra business i Irak fast det låter helt omöjligt. För att vi är duktiga på de här frågorna. Vi kan klara att göra business i många länder i Afrika för att vi är duktiga på de frågorna. Och vi ser till att vi blir bäst på dem. Men det går inte att bara stora företag kör själva, små företag kör själva och så vidare. Vi behöver samarbeta mer, inte koordinera, vi behöver samarbeta. Akademin är med, politikerna är med, arbetslivsorganisationerna är med, arbetsgivarorganisationerna med Carla i spetsen. Så vi sluter upp som våran lilla ingenjörstista del då, teknikföretagen, Jenny. Men du står ju för det positiva där och jag står ju för det lite gråtrista. Men vi gillar er, tack! Tack så mycket! Jag ska säga när jag hälsar dig fram här, Håkan, vi webbstreamar, kallar man det idag. Så det här kommer man kunna titta på efterhand. Så därför är det viktigt att ni inte rör er för mycket inåt om ni nu inte har mycket. Välkommen, Håkan. Tack. Men du pratar så högt så jag tror att du kom hela vägen ut till svenska folket. Ja, tack för det. Fantastiskt att se så många som är här. Det handlar ju väldigt mycket om att det här är Sveriges framtid. Sverige är en av världens mest exportberoende länder. Vi har byggt upp Sverige, vårt välstånd, baserat på att vi tidigt har varit ute i världen och har lyckats skapa en fantastisk exportverksamhet för svensk kunnande, svenska produkter. Men vi är utmanade. Det finns flera länder som har hittat på samma affärsidé. Att det är ganska bra att exportera både kunskap och varor. Och vi har väldigt många stora utmaningar framför oss. Som kommer kräva samling. Att vi gemensamt tittar på vad är det vi kan göra tillsammans för att bli effektivare. Och jag håller med Johan. Vi har levt på de stora giganterna som har drivit fram svenska produkter på världsmarknaden. Nu behöver vi få flera små och medelstora företag som vågar ta den här utmaningen. Kanske inte bara för Sveriges skull utan också för sin egen skull. Jag tycker då att internationalisering, det är egentligen ett mycket bättre ord än att prata om export idag. För det beskriver mycket bättre företagens verksamhet idag. Idag har landsgränserna fått en helt annan, mindre betydelse för företagens verksamhet. Företagen växer ju genom direktinvesteringar, vi växer genom export, personrörlighet, talangjakt och allt vad det nu är. Men också via import. Vi får inte glömma att importen har en väldigt stor andel idag av den svenska förmågan att kunna exportera förädlade produkter. Och det måste vi också ta hänsyn till. Vi finns så att säga i Sverige i de globala värdekedjorna. Och det beror på det att det är väldigt få som klarar att täcka alla kompetensområdena när man ska ta fram en produkt eller en tjänst i världen idag. Den ökade specialiseringen har ju bidragit till bland annat att ta fram produkter snabbare och har också gjort det mer kostnadseffektivt att plocka fram produkter. Många företag idag ingår i de här globala värdekedjorna och är helt beroende av att vi också gör det.
Och därför så är det viktigt att vi nu talar om export i ett sammanhang, men vi måste också tala om vad är det för importerad kompetens som vi måste ha för att få framförallt kanske den svenska kunskapsintensiva sektorn, tjänstesektorn, att också växa. Frihandelsavtal, viktigt. Vi vet att idag pågår diskussioner TTIP mellan Europa och USA. Det kommer bli väldigt viktigt att man håller fart i att ha frihandelsområden för att de här värdekedjorna ska kunna utveckla sig framöver. Men vi vet ju det att det är tillgång på ett antal insatsvaror som är viktigt för att man ska bli framgångsrik. Det handlar om kompetens, kapital, minskade handelshinder för att kunna få internationalisering att fungera på ett väldigt bra sätt. Och det har också en betydelse var de här globala värdekedjorna också geografiskt placeras. Inte minst för Sverige som är ett litet land som befinner sig långt bort. Vad är en global värdekedja då? Ni har säkert flera av er sett den här bilden förut. Och då kan man konstatera om vi tittar på en iPod eller en iPhone-produkt som egentligen hela världen är engagerad i att få fram. Vi tror ofta att det är Kina som gör den här och har allting. Kina svarar alltså i princip för 2% av försäljningsvärde i en iPod-produkt och en iPhone-produkt. Här har vi alltså... De flesta länder i världen är involverade och detta är ett bra exempel att illustrera en global värdekedja. Det finns en väldigt tuff global konkurrens idag för svenska tjänsteföretag. Och vi utsätts för internationell konkurrens. Och vad innebär det för svenska tjänsteföretag idag, högkompetensföretag? Ja, det innebär det att det inte är självklart att just svenska teknikkonsulter får sälja till svenska företag. Vi är utsatta för en mördande konkurrens från internationella företag, från Indien, från Irland, från andra länder, som inte bara genom lågt pris, konkurrenskraftigt pris, utan också genom tilltagande kompetens utsätter svenska företag för det här. Och det tror jag också vi måste vara medvetna om när vi ska utveckla vår egen konkurrensförmåga. Ett nytt sätt att beräkna då tjänsternas andel av exporten, det visar att det är en betydligt större del än de 30% som ofta redovisas som tjänsteexport. Därför är många av våra produkter från ABB, från Ericsson, som har ett extremt högt tjänsteinnehåll. Och OECD har då räknat ut att det är faktiskt upp till 60% av våra export idag som består av tjänster i en eller annan form. Och ska vi titta på hur stor andel av de 60% som då består av importerade tjänster, så är det ungefär 15%. Men 45% av vår tjänsteexport är svensk kompetens som på ett eller annat sätt läggs in. Och det här är någonting vi måste vidareutveckla och naturligtvis bli duktigare på att kunna hantera. Ja, då har vi en del förväntningar då naturligtvis på hur vi skulle kunna jobba framåt och bli mer effektiva. Och nu ska vi försöka få till en bild här. Så där. Ja, till att börja med så bör man då inrikta sig väldigt mycket idag på kunskapsintensiva företag. För att det är ju där som så att säga den breda kompetensen växer fram och kanske den långsiktiga konkurrensfördelen. Hur till exempel ska vi stödja sådana företag som redan från början är egentligen globala? Jag tänker på vårdföretag, dataspelsföretag, förskolor och annat som redan idag har egentligen en färdig marknad för vår kompetens att kunna hantera. Hur ska vi kunna stödja det? Kompetensförsörjningen är en av de allra största utmaningarna idag, framförallt för Almegas tjänsteföretag och naturligtvis även för teknikföretagen. Ska vi kunna ligga kvar högt i de här globala värdekedjorna och att kunna leverera vår kompetens, ja, då måste vi naturligtvis se över hur tillgodoser vi denna spetskompetens. Och det gäller det inhemska utbildningssystemet, hur kan vi också genom företagen utveckla vår egen personal till ökad spetskompetens. Vi måste också öka personrörligheten. Det är svårt idag att ha en personrörlighet, att kunna ta till kanske typ av kompetens som kommer, flyttar och så vidare. Vi har ett antal hinder. Jag vill framförallt lyfta en, bostadssidan idag. Hur ska vi kunna överhuvudtaget röra oss när det inte finns några bostäder att få tag på? Men det finns också andra. Handläggningstiderna för att få till exempel ett arbetstillstånd i Sverige är väldigt långa idag. Bör kunna kapas ner för att vi ska kunna utnyttja den här resursen.
Sen har vi då det här med, som Johan var inne på, de stora officiella förfrågningarna som kommer till Sverige. Där tycker vi då att staten har en väldigt viktig roll att som koordinator, som facilitator kunna koppla ihop de företag, de kompetenser vi behöver för att kunna prestera de här megaprojekten som sätter Sverige på kartan och där vi har varit duktiga historiskt. Vi har ett antal medlemsföretag inom Almega som mycket väl kan bidra i det här, precis som den tillverkande industrin. Vi har ju till exempel teknikkonsulter, vi har företag inom hälso- och sjukvård, vi har utbildningsarkitekter som mycket väl kan både vara med och hjälpa till att nosa upp de här projekten men också delta i de projekt och de samverkansformer som vi här kan få fram. Men jag vill också ta upp det som Carla inledde med, det är ju väldigt viktigt att efterfrågan på statens inblandning här ska styras ut från företagens och affärsmöjligheternas perspektiv och inte av politiska direktiv. Och att man också har tillgång även för små och medelstora företag, några av er var ju här idag, men som, där vi ser den stora exportpotentialen, att kunna köpa kompetens, tjänster, assistans för att komma ut på världsmarknaden, brett på marknaden till konkurrenskraftiga priser. Tack för det. Tack. Oskar, välkommen upp. Det är ganska mycket för dig att bita i, men det var väldigt samstämmigt och du ser ju att näringslivet vill vara med i matchen. Absolut. Så välkommen. Det är ni ju. Upp. Ska jag börja med att jag tror jag gjorde precis som många av er i morse eller igår. Jag tittade på den här fantastiska filmen som Volvo Cars har lagt ut. Och som civilingenjör, västsvensk, skövdebo, göteborgare, så tycker jag att den fångar tillsammans med den här vurmen för export globala värdekedjor. Om ni inte har sett den, den såg att DN hade den som en puff. Den omfamnar egentligen precis det som jag tror att många av oss i det här rummet, eller alla av oss i det här rummet står för. Nämligen att vi är duktiga i Sverige. Vi är duktiga på migrationen. Vi är duktiga på de globala värdekedjorna. Vi är duktiga på teknik. Och vi går upp tidigt på morgonen. Vi lämnar våra barn på dagis. Vi tar oss till jobbet och vi jobbar hårt. Och det får vi betalt för. Och det vill vi, så vill vi leva vårt liv. Och vi har också åtnjutit ett fantastiskt land att leva i. Och det är väl där Carola slutade. Och det är där vi måste börja. Om vi inte producerar någonting så är ju den ena delen av mitt uppgift fullständigt irrelevant. Hur ska vi kunna exportera? Det är så det börjar. Och igår presenterade regeringen vår nyindustrialiseringsstrategi. Märk väl att den heter ny industrialisering. De andra länderna talar om reindustrialization. Vi tror det är viktigt att vi gör det avstampet i Sverige. Det handlar inte om att ta tillbaka en industri som har försvunnit i Sverige eller har försvunnit till andra länder. Det är inte där vi konkurrerar, utan precis som Almega är inne på också. Vi ska in upp högre upp i värdekedjorna. Och då har vi pekat ut tillsammans med industrin och då naturligtvis den tjänstenära industrin. Almega sitter ju med 4 stycken fokusområden som vi vill jobba speciellt mycket med, och de skiljer sig inte från det som Johan sprang runt och pratade om här, eller det som Almega pratade om mer stående här, nämligen digitalisering, hållbarhetsfrågorna, kompetensförsörjningen och innovationskraften. Vi ser både styrkeområden inom de här 4 och svagheter. Vi vet att vi tyvärr har en mindre andel av FoU i Sverige. Vi vet att en del av våra stora företag lägger nästan all sin FoU i Sverige trots att de bara säljer 1, 2, 3, 4%. Och det där är ju en stor utmaning för vårt land om vi ska kunna behålla kompetensen och produktionen. Men lyckades vi med den här strategin så hoppas vi att det blir tillräckligt attraktivt att både forska och producera. Och då blir det naturligtvis också intressant del 3 där. Hur ska vi exportera de här varorna och tjänsterna? För det är ju framförallt tjänsterna som växer. Jag tror ingen av oss kommer bli speciellt förvånade när vi ser sen statistiken för 2015, nämligen att det är tjänstehandeln som växer och varuhandeln växer, men inte riktigt lika snabbt. Och det är ju den här kombon mellan varor och tjänster som vår styrka ligger i just nu. 1 miljon jobb, som jag sagt, 20% av BNP, 77% av exporten. Det är precis det jag talar om. Och jag vill jättegärna ha små och medelstora företag, fler av dem som exporterar. Men vi säger ju inte nej till våra stora företag. Vi vill ju ha allt, extra allt helt enkelt. Är det okej, Johan? Det är okej. Ja, bra. Det var ett litet företag också, var på samma andra. Precis. Och vi hör också i vår dialog med de stora företagen att man vill i allt större utsträckning omge sig med de små innovativa företagen
För det är ju ett, helt enkelt ett sätt att, att överleva. Och därför är jag glad att vi på regelbunden basis träffar Simon och dina vänner inom de små företagen som exporterar inom tjänstehandeln. Ni är extremt viktiga och framförallt för att sprida det här ut över landet. För att vi ser att det växer inte lika snabbt i Skövde och i Sundsvall och i Östersund. För att hela landet och hela Sverige ska kunna växa och för att våra stora städer ska kunna fungera, inte minst på boendesituationen, så måste hela Sverige fungera. Och då är det en rad frågor som hela näringsdepartementet arbetar med. Men låt oss då fokusera på exportstrategin, för det var det vi skulle göra här. Så är mitt medskick till alla er i det här rummet och ni som tittar på sändningen och ni som representerar panelen här, är ju att engagera sig nu i implementeringen. Jag tycker att vi har 22 stycken bra insatser med också underkonkretiseringar som är hyfsat konkreta. Så det är både en strategi och en handlingsplan. Nyindustrialiseringsstrategin är just en strategi. Där kommer vi komma med en konkret handlingsplan som näringsministern kommer redovisa. Så jag vill ha feedback, och det är precis som Carola säger, och jag har sagt det tidigare och Danberg har sagt det också. Om det nu inte fungerar, ja, då är vi absolut villiga att göra om och testa, och det fort. För vi satsar mycket pengar här. Och det finns ingen anledning att vi ska satsa pengar på någonting som inte fungerar. För den är till för er i näringslivet och för oss i staten och för alla oss i Sverige. För det är så vi ska bygga vårt välstånd. Så låt oss då se. Och vi har ju 4 stycken mål, och de kommer vi, precis som Carola är inne på, vi ska mäta det. Vi kommer komma ut med exakt hur vi ska mäta det, för det har vi tagit fram internt, men vi ska bara redovisa det. Och då kan vi ju med all den statistik vi har i Sverige och tillsammans med er se vad fungerar och vad fungerar inte. Så den här dialogen med näringslivet som vi haft under framtagandet av exportstrategin, den ska vi fortsätta, och det kommer bli ohyggligt viktigt i början. Och då är ju Team Sweden en av de här första pularna som vi måste liksom bli överens om och också nå resultat i. För det är den viktigaste insatsen, och det är den kritik som vi har mot det statliga främjarsystemet som ska komplettera det som ni gör i näringslivet. Nämligen, hur gör vi det mer effektivt? Hur samordnar vi? Och då vet många av er att det kommer en rapport från Statskontoret i slutet av februari. Och min uppmaning är då helt enkelt att läs den. Kom med inspel. Sverige är inte större än att vi springer på varandra ganska ofta. Och det finns många tjänstemän som ni från mina departement, både Näringsdepartementet och Utrikesdepartementet, och Anna från Kommerskollegium och Annika från Svenska institutet som har med Sverigebilden och de globala flödena. Alla av oss ska få den här bilden som ni har, så att vi gör det här riktigt bra. För det är också så att jag tror att det är nu vi har chansen. Vi ska vara ärliga. Man kan inte göra sånt här om och om igen, utan det är nu vi gör det. Och då ser vi till att faktiskt komma en bit på vägen. Nu ska jag avrunda med att säga, förutom Team Sweden, så tror jag det här med de stora affärerna och testbädd, för det handlar ju om innovationskraft, att visa upp allt det som Sverige gör. Och jag tycker att Hammarby Sjöstad är speciellt intressant. Jag åkte skidor där igår kväll. Det är rätt häftigt. Står man där uppe på den här lilla toppen och så tittar man ut över den stadsdel som har växt fram. När jag flyttade till Stockholm 98, då var det obehagligt att cykla där igen. Så var ju läget. Jag vet inte hur många av er som gjorde det, men det var ganska rough ut till Nacka. Det här är nu en av Sveriges, Europas mest moderna stadsdelar, och vi har gjort det på kort tid. Vi är energieffektiva, vi är resurseffektiva, och vi har byggt upp ett fantastiskt sätt att leva. Och det är också nära en levande natur. Och då är det så att under den här tiden så har vi tagit mängder med företagsledare, stadsledare, heads of state, presidenter, talmän, ministrar till denna stadsdel och visat upp allt det som vi har gjort i Hammarby Sjöstad. Okej, vad har de fått med sig hem? Ja, de har ju sett det som man ser från toppen. Men har de träffat några svenska företag som säljer det som är producerat? Nej, ytterst få. Färre än 5%. De har alltså inte fått någon kontakt, de har inte fått någon uppföljning, de har inte fått någon offert. Vi är helt enkelt usla på att också kommersialisera och se till att det som vi visar upp, våra testbäddar, också får en krok där. Så hur väl de än har velat repetera den här succén, och Indien är ett sådant exempel. När statsministern ska åka dit snart så vill de att vi adopterar ett par städer. Och det funkar inte så i Sverige. Vi kan inte sitta i staten och säga att nu adopterar vi 3-4 städer och sen så kommer det svenska näringslivet att bygga upp olika Hammarby Sjöstads ute i världen. Utan vi måste hitta ett system
och se till att vi visar upp våra testbäddar men att vi också kommersialiserar det. Och det är ett av de handslag i de stora affärerna som vi tillsammans med Business Sweden. Det jag verkligen vill se att vi blir bättre. Och det finns många entreprenörer i Sverige, men vi måste verkligen få till det här. Tack så mycket. Tack så mycket. Oskar, vi kommer ju... Jag vet att du kommer inte vara med oss hela dagen, hela förmiddagen, men vi kommer ju ha en panel som går in och gräver djupt i många av de här frågorna. Men dina medskick då, förutom att läsa Statskontorets rapport, som heter vad? Vad heter den? Ingen aning. Nej, ingen som vet här. Är det någon som vet här? Är Statskontoret här? Nej. Men medskicket är helt enkelt att se till att vi börjar sälja, och särskilt de här våra stora systemlösningar, samhällslösningar, kanske till och med slalombackar. Ja, är det... Nej, nej, nej. Det Statskontoret gör, det är ju att titta på den här overlappen som Karla är inne på. Vem gör vad? Vad gör Vinnova? Vad gör Tillväxtanalys? Vad gör Tillväxtverket? Vad gör Business Sweden? Förutsättningar gör... för Team Sweden, självklart. Ja, precis. Det är det man gör. Och det är ju... Jag menar, nu satsar vi mycket medel på exportstrategin. Men min förhoppning är naturligtvis att om vi gör det ännu mer effektivt och ser till att var och en gör det de ska, då har vi också möjlighet att få loss ännu mer pengar för att göra nya satsningar. Vi kan inte hela tiden som regeringar lägga på 10 miljoner där och 20 miljoner där. Det är en annan problem i på det sättet som Sverige styrs just nu, med relativt svaga regeringar och uppsplittrat politiskt system. Det är jag helt ärlig med. Och det kan inte vara så att varje gång man kommer till en budgetproposition och en minister eller en statssekreterare vill säga något trevligt på ett seminarium, så lägger man på något nytt käckt förslag. Det är skadligt för Sverige. Vi måste helt enkelt rensa i floran och se till att göra sig av med en del grejer för att kunna satsa. Det är det jag vill ha hjälp av er med, och det är det jag har bett Statskontoret att göra. Sen får vi se hur långt de kommer. Bra. Vad de kallar rapporten vet vi fasen. Och vi kommer säkerligen att återkomma med medskicken till dig från den här dagen, när vi har dessutom haft workshops kring den. Carl Jeding, välkommen upp. Jag presenterade dig väldigt slarvigt, men du är ju från Myndigheten för tillväxtanalys, och du har den roligaste rubriken idag. Vad i hela världen gör Sverige? Och nu får vi lite internationell benchmarking. Eller tack. Hur? Ja, för den är möjligen rolig, men inte helt rättvisande. För jag ska inte prata så mycket om vad Sverige gör, utan om vad några av våra konkurrentländer gör. Men låt mig först säga att tillväxtanalys är en liten myndighet under Näringsdepartementet som ska utvärdera och analysera svensk tillväxtpolitik, och dessutom så gör vi omvärldsanalys inom innovations- och tillväxtpolitik och tittar egentligen på faktorer i omvärlden som påverkar svensk tillväxt och produktivitet, och så letar vi efter goda idéer som vi kan lära av. Och vi finns på de här ställena på kartan. Men varför är vi då intresserade av handelspolitik? Jo, förstås för att i stor och ökande grad så sker tillväxten och värdeskapandet i globala värdekedjor. För 50 år sedan kunde man prata om svenska produkter som tillverkades i Sverige, och sen sålde man dem utomlands, och det var knappt ens sant då. Den där bilden är en annan variant på den här iPhone-bilden, och som näringsministern påpekar i DN i söndags så består en Volvo XC90 av uppemot 10 000 delar från uppemot 100 länder. Ungefär hälften av värdet i en Volvo-bil som exporteras är skapat i Sverige, men den andra hälften har vi importerat utifrån. Så alltså är... Det där ger företag en stor frihet och möjlighet att allokera delar av de här värdekedjorna mellan länder på ett ganska fritt sätt. Och för ett litet land som Sverige så blir det väldigt viktigt att attrahera de delar som är de smaskigaste i värdekedjan och som genererar det största värdet per arbetad timme. Och i nästan alla fall så hänger det ihop med hur innovativa de aktiviteterna är. Så att innovationspolitik och handelspolitik hänger väldigt nära ihop, hur de behöver göra det. Under förra året så gjorde vi ett antal studier som tittade på hur några av våra konkurrentländer håller ihop sin innovationspolitik med sin handelspolitik. Vi tittade på Tyskland, Nederländerna, Danmark och Schweiz. Och försökte titta hyggligt konkret på vad gör de för att få internationellt forsknings- och innovationssamarbete och handelsfrågor att dra mot samma mål. De där rapporterna finns på vår webbsida eller kontakta mig efteråt, men jag ska göra några korta nedslag i vad vi fann då. Först några ord om Danmark. Där har man ekonomisk diplomati som lite av ett modeord. Det innebär i korthet att alla internationaliseringsaktiviteter som Danmark ägnar sig åt ska ha ett tillväxtperspektiv.
Det påverkar ju dels hur man jobbar med innovationsfrämjande, men också till exempel att allt arbete på danska ambassader ute i världen ska generera jobb och tillväxt i Danmark. De har en rätt tydlig och välformulerad strategi sedan 2014. Det är bredare än en handelsstrategi för att det innefattar alla möjliga ministerier som arbetar med att främja dansk tillväxt. Man har valt ut fokusområden med sektorer där man tycker att Danmark har någon sorts internationell fördel. Och lägger krutet där, bland annat IKT, digital tillväxt och hälso- och välfärdslösningar, vattenfrågor och klimat. Man prioriterar också ganska tydligt vilka marknader man arbetar på. Det är stora volymmarknader och traditionellt innovationstunga marknader som USA, Japan och Tyskland. Sen har de sedan 2006 något som är lite intressant med Danska Innovationscentrum. De syftar till att knyta ihop danska innovativa företag och forskare och innovationsaktörer med dem i de här tillväxtmarknaderna man vill samarbeta med. För att få ihop någon sorts paket för hela vägen från samarbete inom högre utbildning till forskning och innovation till affärer av saker. Det finns 7 sådana center. Det där är ett intressant exempel att titta på. Men om man ska sammanfatta det danska exemplet med något ord så är det väl ekonomisk diplomati och en ganska tydlig prioritering av vilka sektorer och vilka marknader man arbetar gentemot. Den där bilden får representera Nederländerna med en ny och en gammal vindmölla, som min hustru hade sagt. Nederländerna har på ett ganska liknande sätt som Danmark en hårt styrd, hårt prioriterad strategi där man delar in ekonomin eller satsar egentligen politiken inom en massa olika politikområden efter vad man kallar nederländska toppsektorer. Det är alltså sektorer där Nederländerna redan har en stark och lovande position ur ett internationellt perspektiv. Och hela målet med den här politiken är att bidra till en starkare innovationsförmåga i Nederländerna. Och det här är insatser som skär över gränserna på olika politikområden, alltifrån utrikespolitik till utbildningspolitik och från regelverk till forskning och också från utvecklingssamarbeten till infrastruktur och IKT. Det är ett väldigt ambitiöst försök att hålla ihop i princip hela det nederländska politiska systemet mot ett övergripande mål. Hela den här strategin bygger på samarbete mellan offentliga aktörer, näringsliv och akademi. Det är någon sorts korporativt system egentligen. När regeringen bjuder in intressenter från näringsliv och från ekonomi eller från akademi och så sätter man ihop toppsektorer för varje av de här eller toppteam för varje av de här 9 sektorerna som ansvarar där man har fördelat ut ansvaret både för att ta fram mål och att ansvara för att implementera strategin inom de här respektive sektorerna. Så tanken är att man ska identifiera problem och möjligheter inom varje sektor tillsammans mellan stat, akademi och näringsliv. Och också skräddarsy åtgärder som ska stärka Nederländernas möjligheter där. Och det där styr handelsfrämjandet genom att för respektive toppsektor så siktar man på vilka länder som är mest intressanta där Nederländernas innovations- och handelssystem har komparativa fördelar. Det styr också hur man bedriver forsknings- och innovationspolitik så att forskningspolitiken styr mot de här toppsektorerna också på ett skräddarsytt sätt per sektor. I praktiken ser det ut lite sådär om vi tar ett konkret exempel. Indien har uttryckt 5 punkter som säger det här vi ska lägga vårt krut. Nederländerna mappar det mot sina 9 eller 10 beroende på hur man räknar toppsektorer. Och de som är rödmarkerade är där man tycker att man har en match. Och då är det inom de sektorerna som Nederländerna bedriver sitt främjande arbete gentemot Indien. Och försöker också åstadkomma en hel kedja från högre utbildning till forskning och innovation till stora affärer. Men där kan vi gå förbi i tidens intresse men och komma dit istället. Av de länder vi har tittat på i den här studien, 4 stycken, så gör alla någon sorts selektion eller koncentration av främjandet till utvalda sektorer. Man försöker inte främja allting utan man väljer ut några områden där man tror att vi har störst genomslag. Och då fokuserar man det utifrån var man redan är stark.
Flera av länderna, till exempel både Danmark och Nederländerna, har landspecifika strategier. Alltså man har inte en främjande plan som är generisk för hela ekonomin, utan man säger att vi tar fram en plan för hur Danmark ska växa i USA. För att få en bättre skräddarsydda åtgärder helt enkelt. Alla vi pratar med i de här undersökningarna betonar kvalitet i främjandet. Om man specialiserar sig och väljer ut ett mindre antal sektorer och marknader så får man bättre kunskap och kan ge ett bättre främjande. Det var en viktig poäng som nästan alla ville skicka med oss. I den mån man har samordnat handelsfrågorna med forsknings- och innovationspolitiken så sker det främst genom att forskningspolitiken får anpassa sig. Alltså man sätter upp någon sorts ekonomiska mål för AB Sverige eller i det här fallet AB Nederländerna. Och så får liksom forskningspolitiken rätta in sig efter det. Och en sista punkt där som kan vara intressant är att det är viktigt, betonar man, med paketerbjudanden. Istället för att sälja enskilda komponenter vill man sälja system. Istället för att sälja ett tekniskt system vill man sälja en kedja från högre utbildning till forskning till produkter och tjänster. Mitt medskick, vad vi kan möjligen dra för slutsatser av att titta på de här konkurrenterna, är tre korta saker. För det första, våga välja sektorer, för det tror vi är viktigt med specialisering. För det andra, våga välja marknader av samma skäl. Sprider man ut sig på väldigt många marknader så får man ganska låg påverkanskraft på dem. Och för det tredje, utforma det svenska erbjudandet efter vad de valda marknaderna efterfrågar. Det som är intressant i USA är inte nödvändigtvis intressant i Indien när man ska främja. Tack. Tack så jättemycket. Och en eloge till alla talare. Ni har varit fantastiskt duktiga att följa tiden. Och det är inte meningen att vi ska ha en debatt nu och frågestånd nu. Jag har fått stränga förhållningsorder. Utan vi ska övergå till en panel som jag ska bjuda upp här med talare. Men jag vill tacka väldigt mycket. Och det är mycket vi tar med oss både till panelen och till eftermiddagens diskussioner. Och jag vill tacka särskilt för den här entusiasmen med det är Johan, lagledaren här, att det börjar med vilja. Jag tänker det kan vara någonting att vi kan ta med oss idag som en röd tråd. Tack så jättemycket. Tack.